i förrgår så skulle jag köpa en godispåse. Jag tänker det är smart nu. Så jag köper godis så att jag kan bjuda andra också att godispåsen räcker i kanske 2-3 dagar. Liksom. Så jag kan ställa fram den på köksbordet och alla kan ta. Tänkte jag, det är en god tanke. Men andra tog inte så mycket. Och sen på kvällen där så tog jag 100 gram. Så jag vägde upp 100 gram. Det är 350, eller i och för sig det var sånt godis med fett i. Så det är typ 400 kalorier per 100 gram kanske. Kanske lite mer för det var lite choklad där också. Men jag vägde upp 100 gram. Och tänkte, ja men nu tar jag och sätter mig och tittar på någonting med detta. Och lite grann senare, en liten stund senare, så tänkte jag, nu är detta slut. Ja, men jag tar 100 gram till. Och sen så tog jag 100 gram till. Och det var så jävla gott alltså. Och sen tog jag 100 gram till. Och jag vet inte hur många gånger jag gjorde det. Men sen var godispåsen slut. Och det var alltså de andra hade tagit kanske 1-2 godisbitar. Och sen så hade jag ätit upp godispåsen själv den kvällen. Och jag mådde så jävla bra. Förutom att när jag kollade på MyFitnessPal så var ju inte den siffran där jag hade tänkt att den skulle vara egentligen. Men jag har ju liksom bestämt mig för att ja, men nu när jag är sjuk så får det bli hur det blir. Liksom, det får vara skitsamma. Det är inte min högsta prioritering nu. Jag är ändå på tävlingssatsning. Jag är trots allt i off-season just nu måste jag säga. För att jag har liksom inte börjat dieten än. Så att jag tänker att ja, det är skitsamma. Så den siffran var ju alldeles för hög i MyFitnessPal. Och det var ju rakt från socker. Så det är ju ingen fin siffra. Jag gillar när MyFitnessPal säger till. Du har gått över ditt sockermål med så här många gram. Eller typ, ditt mål är att hålla dig under en viss mängd salt. Jag kunde inte bryta mig mindre om jag ska vara ärlig. I alla fall. Den siffran var ju kaos. Men jag mådde så jävla bra. Det måste ju ha varit minst ett halvt kilo godis jag åt där på den kvällen. Och jag mådde så jävla bra. Så gick jag och la mig. Och när jag vaknade upp dagen efter så vägde mitt huvud. Det kändes som att mitt huvud vägde 30 kilo. Alltså mitt huvud var så jäkla tungt och jag hade ont i hela kroppen och allting var stelt och jag hade huvudvärk och jag var helt sprängd. Alltså jag var helt förstörd av det jävla sockret, alltså helt totalt förstörd. Och alltså jag tänkte ju att det där skulle gå över rätt snabbt. Så det är bara att dricka lite vatten så som man ska göra när man har huvudvärk och sen ja men jag skippar gymmet idag. Jag har liksom kört, vad blir det, typ 3 eller 4 stycken lätta pass på rad, dag på dag liksom. Och då tänkte jag, ja, men även om det är lätta pass så kan jag väl ta en vilodag liksom. För jag hade sprängt huvud och så vidare. Men så, huvudvärken släppte inte. Detta var igår då som jag hade den här jävla huvudvärken. Men jag tänkte att, lyssna på detta. Sen tänkte jag, ja, men jag kunde äta mer socker idag. Det går ju inte, det är inte smart. Jag kan inte ha den här jävla huvudvärken hela tiden. Så jag köpte en chipspåse istället. Och det blev ju alldeles för mycket chips också. Så att idag, när jag vaknade upp, så hade vågen gått upp ett kilo till. Så jag låg på 84,2. Och tanken är ju egentligen att vågen inte ska ha gått över 82. När jag började den här defen. Så tanken är att jag skulle börja den här defen på 82 kilon. Nu är jag på 84,2. Efter typ, ja det behöver bli typ 2 veckor nu som jag har varit sjuk liksom. Som jag hade kunnat träna som jag ska och så vidare. Och mitt problem är ju att när jag får tråkigt då äter jag. Och är man på diet, då kan man hålla det. Då är det inga problem att hålla sig strikt. För då är man på diet, då har man bestämt sig. Men jag är ju inte i sånt läge nu när jag har bestämt mig. Och då är det ju liksom, ja men då äter jag. Och när jag äter, då äter jag. Jag kan säga så här, alla har ju olika dåliga vanor och så vidare. Och vissa fall, när det blir tufft så faller man tillbaka på olika saker. Och för min del, alltså överätande, det är en trend som har funnits där genom hela mitt liv. Så om jag blir uttråkad, då äter jag. Om det inte är så att jag liksom följer en viss kost och så vidare, vilket ju för sig jag har gjort väldigt länge nu. Men om jag inte måste så äter jag när jag har tråkigt. Alltså om jag ändå måste hålla ett schema. Så jag har ätit. Och när jag växte upp, alltså jag tror inte jag har haft ett bra förhållningssätt till mat egentligen. Bara det att jag känner inte att jag mår dåligt mentalt av det. Så jag skulle inte säga att jag har haft ätstörningar och sånt. För att jag liksom inte lidit av det mentalt. Och jag har
Och sen jag gjorde min första riktiga def så har jag ju inte riktigt varit tjock. Så att det är inte så att jag lider av det på det sättet heller. Men alltså jag har tävlingsätit med mig själv mycket genom min uppväxt. Alltså jag liksom klarar jag av att äta så här mycket och sen så börjar jag äta och sen så äter jag tills magen liksom håller på att totalt explodera. Och det är ju uppenbarligen inte hälsosamt. Och framförallt det här mentala biten liksom att ha den relationen till mat kanske inte är den bästa. Men som sagt, jag har inte lidit av det. Alltså jag har inte mått dåligt av det och då förstår jag inte varför man ska göra det till en grej liksom. För ibland så är det som att jag mår bra i det jag gör och sen kommer någon annan bara, det är en ätstörning och så helt plötsligt bara mår det inte dåligt och sen helt plötsligt bara sitter man där och övertänker och så mår man dåligt över det. Nej, men det är alltså att du behövt göra det. Nej, så vad ligger nu? 84,2 kilon i morse. Och när jag ska vara i min deffade form, alltså i bra form, då tror jag att jag kommer ligga på 79 kilon. Så det är 5 kilon nu att tappa istället för 3 som det skulle varit från början. Så det är inte hela världen. Jag kommer ju hinna komma i form utan problem. Men alltså den här jävla huvudvärken från sockret, och den har inte släppt, det är det som är det sjuka. Alltså att jag vaknade idag och kände mig lika sprängd som jag gjorde när jag vaknade igår. Så det här sockerbomben har liksom, den har sprängt mitt huvud i 2 dagar nu blir det. Eller vi får se om det hänger kvar idag eller inte. Men alltså jag har liksom varit helt sprängd i huvudet. Jag minns när jag var liten, jag kunde trycka i mig hur mycket som helst. Och jag blev inte sprängd på detta sättet. Jag kan säga att jag åt mycket liksom. Jag hade den terminen när jag var deprimerad efter det som hände med min pappa och jag började gymma igen. Och jag började gymma med ett program. Det var inte så att jag direkt mådde bra så fort jag började gymma. Utan det var liksom en övergångsfas kan man väl säga. Och när jag gymmade första terminen, då gymmade jag 3 dagar i veckan. Då mådde jag fortfarande inte riktigt jättebra. Och jag åt mellan 3 och 5 kilon godis från Haribo-burkar om dagen. Och det åt jag på kvällen alltså. Så att jag åt majoriteten på kvällen. Och då var det vanlig mat och var på det också. Så det var ju då jag blev tjock första gången, om man får säga så. Men jag var liksom, jag var rund och god första gången då. Och det kom ju liksom från att jag mådde dåligt. Och jag åt så mycket godis som jag åt. Jag tror att vissa saker som det är, till exempel mitt överätande beteende och sånt som jag hade från uppväxten. Jag tror att jag kan liksom lära mig att copa med det. Och jag tror att jag kan lära mig att minimera det och få det att bli mindre och så vidare. Men någonstans så tror jag alltid att, ja men vem vet liksom, när blir nästa relapse liksom. Ja men typ av 2 år när jag mår jävligt dåligt och allting har gått åt helvete och någon brud har dumpat mig eller någonting, fan vet jag. Då kommer jag säkert sitta där med fucking Haribo-burken igen och trycka socker. Alltså jag tror att det är oundvikligt. Och jag tror att jag ska nog bara vara tacksam över att det är en sån sak som typ dålig mat eller socker som är grejen. För att ifall det hade varit, om det hade varit liksom en viss drog eller knark, det hade kanske inte varit bra. Och jag har ju haft cannabisproblemet, men jag tror inte att jag kommer falla tillbaka på, alltså kanske att jag har en relapse kvar i mitt liv eller någonting, fan vet jag. Jag vet inte, jag hoppas inte det. Men cannabis är fortfarande inte så jävla fruktansvärt jämfört med vad som finns där ute liksom. Så problemet med cannabis är ju att det inte är så fruktansvärt. Så det känns som att ja, men fan, jag kan ta en spliff, det är inga problem. Och sen helt plötsligt så blir det liksom varje dag. Och sen helt plötsligt så har man fallit tillbaka i den dåliga cykeln. Medan om det hade varit jätteilla, då hade man nog inte tagit den första spliffen. Så liksom halva grejen som gör det farligt är ju att det inte är så farligt. Alltså att det är för låg tröskel till att ta det liksom. Ja. Nej, jag har haft mycket problem med att överäta och sånt i min uppväxt. Och jag tror inte att jag kommer lösa det beteendet, utan jag tror att det är vad det är, men att jag aktivt bara får jobba med det och sen inser att ja, men om jag är normal, på normal kapacitet, jag är frisk och jag har den energin jag ska ha och så vidare, då kommer det inte vara ett problem. Men det är när man är sjuk till exempel, eller när man är uttråkad, eller ifall man mår dåligt, eller så att någonting har hänt som gör att man mår dåligt, det är då jag faller tillbaka till det där med överäta. Och jag vet inte varför jag tycker det är så jävla nice att äta tills det känns som att magen håller på att sprängas liksom. Jag mår jättedåligt och ändå så tycker jag det är nice på något sätt. Det är fan weird det där. Det är fan riktigt jäkla weird. Men jag tror inte att jag ska övertänka just nu i denna situationen. För om jag har gått upp 2 kilo nu på 2 veckor som jag har varit sjuk,
så tar det kanske 2 kilo för mig, 2 veckor för mig att tappa det också. Och om jag bara ska, liksom, det är inte så mycket som jag ska tappa ner till sommaren. Så jag ska nog inte stressa den biten egentligen, om jag ska vara ärlig. Även fast det suger. Alltså framförallt så suger det att vara borta från gymmet. Nu är jag på väg till gymmet. Och jag har den här huvudvärken som har totalt jävla sprängt mig. Ja, men var tydlig med vart du ska. Alla i trafiken är idioter. Alla i trafiken är idioter. I alla fall. Jag har fortfarande den här jävla huvudvärken och jag har tagit tabletter. Men jag måste till gymmet. Alltså det, jag måste. Och jag tänker så här, att jag ska bara låtsas som att jag är helt frisk. Och sen så får jag känna ifall kroppen säger att nej, du är inte frisk, fuck you. Och sen så måste jag liksom lugna ner mig. Men jag tänker att jag börjar med mentaliteten att jag ska göra ett bra set per muskel. Så ett bra set bröst, ett bra set rygg, ett bra set axlar. Vad kommer sen? Ett set bra quads, sen ett set bra hamstrings, och sen ett set bra vader. Sen ett set bra biceps, ett set bra triceps. Men vi får se liksom hur långt jag kommer. För det kan hända att jag kör ett set och sen så bara säger kroppen fuck you. Och om kroppen bara säger så, då... Jag tänker liksom inte... Jag har mognat förbi det där. Du vet, när man var ung, alltså gissas, man kunde gå in i gymmet, man var halvt uttorkad, man hade inte ätit som man skulle, ingenting var fucking bra, och ändå skulle man gå in där och skotta sitt jävla max liksom. Jag har kommit förbi det, jag har mognat förbi det. Är inte det kul, för att jag var den som alltid, när jag var liten, men typ tonåring, ung vuxen, jag var den som sa att jag kommer nog fan aldrig mogna. Alltså jag är för fucked up. Jag kommer aldrig mogna. Och nu så bara känner jag att fan okej, även jag mognade. På vissa sätt. Jag menar, på vissa sätt. Jag skulle säga att jag har mognat. Men jag har fortfarande den här glimten i ögat. Och ibland kan det trilla in lite. Ibland kan det bli lite kul. Jag tror att jag har mognat på rätt sätt. Jag tror jag har lyckats mogna utan att bli tråkig. För jag tror att vissa försöker mogna för snabbt. Det är bara alltså, ren spekulation, gissning. Jag tror att vissa vill typ upplevas som mogna lite tidigare än vad de faktiskt är mogna, och resultatet bara blir att de är jävligt tråkiga människor utan personlighet, bara för att de är så rädda för att råka säga någonting som kan så här upplevas eller uppfattas som omoget, och därför så blir de bara jävligt tråkiga personer. Ja, jag vet inte, jag ska inte säga någonting. Jag kan säga så här, att det är ett misstag jag gjorde med tjejer förut, alltså för länge sedan, men det var ju det att jag trodde liksom att svaret var liksom typ att vara mogen, och att jag därför inte visste liksom vilka delar av min personlighet kan släppa fram och inte, och därför så blev jag bara jävligt tråkig. Så det ska man väl få lära sig i sommar, hur man ska bete sig och vad man ska släppa fram och inte. Jag tror att man ska släppa fram allting förutom helt fucking... I och för sig då släpper man ju inte fram allt. Jag vet inte, jag får se. Jag ska nog inte prata nu om det. För att jag vet inte vad jag pratar om då. Det ska bli kul. Vi får se hur lång tid det tar för mig innan poletten trillar ner och jag bara klurar ut skiten. Vi får se hur lång tid det tar. Jag tror att jag har en bra känsla för att när poletten väl trillar ner, jag tror det kommer vara som i fucking Matrix liksom. Alltså då kommer jag kunna göra vad fan som helst. Men att tills dess så kommer det vara fett jobbigt. Men jag vet inte, man ska se det roliga, man ska försöka ha kul. Säger jag nu när jag rullar in till gymmet, jag ska försöka ha kul i gymmet när jag garanterat kommer vara svag. Garanterat att huvudet kommer säga nej, men jag ska försöka göra mitt bästa. Alltså det är fan otroligt. Vilken jävla smäll denna sjukdomen gav min kropp alltså. Att jag har varit borta från gymmet typ 2 veckor nu. För mig är det helt ofattbart. Jag vet inte, senast jag var borta från gymmet i 2 veckor. Jag vet inte, för mig så är det brutalt. Jag vet, folk skriver bara, mannen chilla lite grann, övertänk inte. Folk skriver, det är ett kommentar, bara du övertänker som fan. Alltså jag är ju sån att jag kan känna att det liksom är jobbigt nu och väldigt dramatiskt och väldigt så här, jag mår inte så bra och så vidare över detta. Men jag är ju inte den personen som fortsätter känna så i flera dagar, i flera veckor och så bara fortsätter. Utan för mig är det bara att jag låter mina känslor bubbla upp så som de kommer. För att jag vet om att jag kan hantera det liksom. Och sen så får det liksom vara så. Och jag är sån att när jag tänker på tid, alltså när jag tänker på hur det är just nu, då har jag alltid bråttom. Jag har alltid bråttom nu. Det ska hända hela tiden. Medan min strategi och mina planer och hur jag tänker i allmänhet kring saker och ting,
då har jag väldigt, väldigt inte bråttom. Alltså att jag har bråttom i stunden nu med att allting jag ska göra nu ska vara effektivt. Men när det kommer till min strategi och hur jag tänker i livet och jag ska bygga upp det, då har jag inte bråttom. Så till exempel, jag har liksom, jag ska få en massa saker gjort idag. Jag har en sån här to-do-list och jag ska få sakerna gjort. Och på det sättet så har jag bråttom. Men samtidigt, om jag ska börja en ny vana eller för att jag ska lära mig någonting nytt. Vi säger att jag ska bestämma mig för att ja, men nu ska jag lära mig calisthenics eller vad fan som helst. Då säger jag att ja, men om jag inte tänker hålla på med detta i minst ett år. Och jag tänker dedikera minst en timme varje dag till detta i ett år. Då är det inte lönt. Så på det sättet så har jag liksom bråttom att göra calisthenics nu då. Ifall jag bestämmer för det. Men att i helhetsbilden så säger jag att ja, men jag tänker inte börja med någonting. Ifall jag inte vill jag dedikera minst ett år. För annars är det inte lönt. Man blir liksom inte tillräckligt bra. Och det är också en sån sak, det är en personlighetsgrej. För att allting jag gör ska bli en sport. Så jag ska liksom prestera. Och då är det som att man blir inte bra på någonting på mindre än ett år. Alltså låt oss vara ärliga. Man blir inte bra på någonting om man inte dedikerar minst ett år. Och egentligen så är det, vad är det, 10 000 timmar man säger. Och det ska innebära typ 10 år. Jag vet inte. För mig är det viktigt att vara bra på det jag gör. Och därför så tänker jag inte börja på någonting nytt om jag inte tänker att jag ska kunna göra det minst ett år. Ja, nu går vi in i gymmet och vi börjar med en bröstpress. All right, så jag är uppvärmd och god. Och jag ska vara helt ärlig, det kändes faktiskt jävligt bra. Alltså i uppvärmningen. Både det att jag blir varm och kroppen känns bra liksom och så. Men jag känner mig inte svag. Och det är ett jävligt gott tecken faktiskt. Alltså men jag är uppenbarligen inte på samma styrka som jag var för 2-3 veckor sedan. Innan jag blev sjuk. Men du vet, känslan när man är sjuk, om man typ lyfter en hantel som väger typ 5 kilo och det känns som att den väger 15. Med den typen av svaghet. Den hade jag inte nu, utan nu kändes det faktiskt som att vikten kändes som att så som vikten skulle kännas. Såklart utan toppstyrkan, jag menar jag tror inte att jag kan lägga mig ner och pressa 50 kilos hantlarna 10 reps nu. Men det behöver jag inte heller, utan jag behöver bara komma tillbaka. Magasinet är maxat. Mjukstart, nej men det är en lätt maskin så det är inte så att det är jättetungt bara för det. Hade jag varit frisk och jag hade tagit denna från början med maxat magasin så tror jag att jag hade kunnat klara av 20 reps. Nu så säger jag så här, ja, men jag tar min tid extra mycket, jag är lite långsammare och så vidare. Lite mer squeeze, lite mer kläm och känns och kanske redan där för att träna på det sättet. Kanske jag är nere på 15 reps istället för 20 reps om jag bara hade pressat. Och sen för att jag inte är helt frisk heller så kan jag väl säga att om jag har 12 reps nu. 12 riktigt fina reps, då är jag nöjd. Och framförallt så bara hoppas att det inte är helt fuckad efter detta sättet. Alltså att detta inte spränger mig. Nu ser vi. Kolla den här. Man kan lägga den på foten här, vikten. Och det är perfekt, för då kan man liksom sänka ner den in i bröstet sakta och se så att den hamnar helt rätt. Okej. Okay. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Utan en del. Det var fan bra sätt. Fler reps än väntat. Vikten kändes lätt. Och jag tror inte att mitt huvud smällde av. Jag tror jag behöver 30 sekunder att bara känna efter. För ibland så är det som att det känns bra direkt efteråt. Sen sakta men säkert bara. Sen är det som att du häller i en julmust liksom. I glaset. För mig kommer inga bubblor, men typ en halv sekund senare. Så bara, ibland kan huvudet vara så. Hoppas inte nu. Lite flås också. Good shit. Ja, oavsett, rygg nästa. Jag kör en pulldown-övning i maskin bestämde jag mig för. För det känns som att det är den övningen som jag kan köra för rygg. Som är minst taxerande. För hela kroppen. Alltså den snällaste, mjukaste övningen. Som ändå kommer få jobbet gjort. Ja, jag ska visa vilken maskin. Vi kör denna goingen här. Av Gymleko. Jag tror den är rätt så vanlig. Den är jävligt nice. Den är rätt fin båge också. Jag ska visa. Så ett set på den också. Jag har redan värmt upp. Med ett set. Det behövdes med ett set. Bara känna så att den
inte känns konstigt i axeln. Känns att jag hittar vart på ryggen den tar. Vilket den här gången nu jag vill ska vara hela ryggen. Så att jag ska bara köra en övning för ryggen och då vill jag att den här täcker allt. En övning och ett sätt. Så jag tränar inte när jag är frisk, by the way. Eller helt frisk. Men det känns som ett smart sätt att komma tillbaka. Att försöka stimulera varje muskel med ett sätt. Vi får se hur jag bygger vidare på detta sen. Vecka för vecka. Förmodligen blir det väl att jag går från att ha kört hela kroppen till att jag kör överkropp varje pass. Och sen så går det väl över till en push-pull-legs-variant. Och sen så kommer jag nog splitta upp bröst och axlar från varandra. Ja, vi får se. Men principen nu är att jag tränar hela kroppen. Men sakta men säkert kommer jag gå över till att dela upp kroppen mer och mer utöver veckan. Men just nu så krävs det nog så lite för mig att stimulera muskeln eftersom att den har fucking chillat nu i 2 veckor. Okej, vi ser här hur detta känns. Okej, ett sätt bara. Fyra. Fem, detta känns skitbra. Oh, detta känns så jävla bra. Kom igen nu då. Två till. Så jävla nice. Oh, detta kändes skitbra. Detta var fan precis det som behövdes. Och mitt huvud känns inte sprängt heller. Kan detta vara ljuset i slutet av tunneln som börjar visa sig där borta? Snart kanske jag är tillbaka i gymmet. Snart kanske jag är tillbaka i gymmet ordentligt. Fint väder också. Fint väder också, nu jävlar. Okej. Då ger vi oss på axelpressen. Gymlekos. Den är också maxad, men det är en lätt maskin. Så det är inte direkt så att man kan skryta om att man maxar denna maskinen. För att maskinen är så pass lätt. Det jobbigaste med denna maskinen är att komma in i den. Alltså liksom komma in. Jag ska visa. Och jag är inte ens särskilt stor. Alltså tänk någon som är stor på riktigt. Va? Kom in här. Så får in andra handen här. Där. Och så får man hoppa in igen. Okej. Maxat mag. Jag tror 20 reps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Oh. 17 reps. Nådde inte till 20. Men det var ändå ett bra sätt. Kontrollerat, fint. Kändes klockrent, tydligt på axeln. Vart det tog någonstans. Man har kört bröst, rygg och axlar. Kör quads nästa. Och jag vet bättre än att sätta mig i en benpress just nu. Fast jag kan säga att de andra sätten, bröst, rygg och axlar, alla tre kändes jävligt bra. Det känns faktiskt som att det finns hopp. Det finns hopp. Vem vet? Kanske inom en vecka tillbaka nästan 100%. Så jävla nice. Det finns hopp. Okej, jag har 2 15-plattor på. Det ser egentligen inte jättemycket. Men det är 2 stycken 15. Och jag tänker att jag ska squeeza skit nu quadsen. Jag siktar mot 20 reps. Så får vi se hur det blir. 1. Oh, nice. 2, 3, 4. Oh, detta känns bra. 5, 6, 7. Detta känns jävligt bra. 8.
9, 10, 11, kom igen nu, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Detta brändes skitnice. Fucking yes. I'm back. I'm fucking back. Nu börjar det likna någonting. Finally. Ben. Särskilt typ i form av bensparkar och hamstring curls. Är skittråkigt. Men knäböj i alla fall. Det är som en konstform liksom att utöva knäböj. En skillkomponent är kul. Kan man slå sina rekord. Nya vikter. Man ändrar tekniken. Det är kul liksom. Även fast jag ska vara ärlig. Det är en hatkärlek för min del. Men bensparkar och leg curls. Det är bara tråkigt. Det är inte kul på något sätt. Men just nu så är jag så jävla glad. Över att vara tillbaka i gymmet. Och att det känns så bra. Så detta är kul för mig just nu. Detta är kul för mig just nu. Jag tänker... Sikta mot 20 reps. Oh, fuck yes. Fuck yes, det känns bra. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, kom igen nu då, 16, 17, 18, det räknas inte, 19, en till, fan vad nice, kunde inte gått bättre. Det gick långt förbi mina förväntningar idag. Okej, vi kör en vadpress nu då, så får vi vaderna gjort också. Ska testa någonting nytt. Kolla den då. Så man ska kunna typ... Och sen lassa på mer. Undrar om den funkar. Man vill ha den längst ner. Där. Och sen lassa på mer vikt här. Eller kanske man ska ha den så här. Alltså jag vet inte fan. Vi sätter den så här. Kolla så den faktiskt sitter. Yes. Hur mycket ska man lassa på nu då? Ta. Vi tar en 10. Jag hittar en 10 någonstans. Ska vi se ifall den går att sätta på. Så. 10 extra. Det är lite symboliskt om vi ska vara ärliga. Bara för att testa. Okej, ett sätt på den också. Boom. Den stannar kvar. 4. 5. 6 mot 20. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, det får gärna bli lite tyngre, 15, 16, 17, 18, 19, 20, fortsätter, 21, få en till. Fan vad nice. Den funkade. Så nästa gång kan man ju läsa på 20. Och sen nästa 25. Och så gör man progressive overload. Egentligen så var planen att köra lite biceps och triceps nu. Men jag känner hur mitt huvud börjar bubbla upp.
börjar bubbla upp lite grann som den där musten som man häller upp i glaset som jag pratade om innan. Och jag känner inte för att utmana den nu. Eller jag tror att det är rätt så rimligt att inte utmana det just nu. Och bara vara jävligt tacksam för att jag fick in ett bra pass för första gången på 2 veckor. Jag är bara tacksam just nu. Planen är att imorgon göra samma pass. Fast jag tror jag byter bröstpressen till hantlar. Jag tror jag byter pulldown-maskinen till en rodd. Jag tror jag byter axelpressen till sidlyft. Bensparken har jag samma. Hamstrings och vader har jag samma. Och lägger på armar. Tack för att du tittade. Vi syns nästa.